Hovrätten har nu hört om fyra vittnen som pekat ut Christer Pettersson, dels från biografen Grand och dels från Sveavägen. Också Lisbeth Palme har ju pekat ut Pettersson. Vad är det som gör att vissa vittnen kallas medan andra faller bort, trots att de kan tyckas väl så trovärdiga? Ja, det ska vi strax prata om, men först ska Lars Borgnäs berätta om det här vittnet. I sin sakframställning vid Palmerättegångens början i hovrätten sa åklagaren Anders Helin att ingenting har kommit fram som tyder på att makarna Palme var förföljda eller övervakade på sin väg från bostaden i Gamla stan till tunnelbanan och vidare till biografen Grand. För att styrka det åberopade åklagarna två vittnen. Det ena var en tunnelbanepassagerare som kom åkande med samma tåg som makarna Palme klev på vid Gamla stans tunnelbanestation, men som satt i en annan vagn än den de klev in i och som inte såg när de steg på eller vilka andra som gick på tillsammans med dem. Det andra vittnet som åklagarna åberopade var spärrvakten vid Gamla stans tunnelbanestation som såg paret Palme passera in genom spärrarna och gå upp mot tunnelbaneplattformen. Och som har uppgivit att ingen annan kom in genom spärren direkt efteråt. Men han sa också att kanske 20 sekunder efter paret Palme kom någon som sprang in genom spärren och sen försvann ur hans åsyn. De här två vittnena var alltså vad åklagarna hade till stöd för att slå fast att ingen följde efter makarna Palme. Men det finns ett annat vittne som gjorde en iakttagelse som kan ha motsatt innebörd. Han heter Per, är i 40-årsåldern, ingenjör, anställd vid Televerket. Han såg en man komma efter makarna Palme, en man som var mycket lik Christer Pettersson. Per kom med tunnelbanan till Gamla stan den här kvällen vid 8:30 och han skulle gå hem till sin bostad. Han gick ut genom spärrarna och gick sedan den underjordiska gång, Munkbrogången, som förbinder spärrhallen med uppgången till Gamla stan. Ungefär mitt i gången mötte han makarna Palme som då var på väg mot tunnelbanan. Per kände genast igen Olof och Lisbeth Palme som han har sett åtskilliga gånger tidigare i Gamla stan. När Per hade mött paret Palme gick han sedan vidare mot de trappor som leder upp till Gamla stan. Då fick han syn på en man uppe i trapporna som just började komma ner för dem i riktning mot Per. Så här har det beskrivits i ett polisförhör den 3 mars 1986, 3 dagar efter mordet. När Per befinner sig cirka 15 meter från trappan upp till gatuplanet ser han en man som stannat precis ovanför och något till höger om översta trappsteget. Mannen börjar gå ner för trappan omedelbart efter det att Per sett honom. Eventuellt tar mannen något haltande första steg. Mannen tittar intensivt på Per och de kommer på kollisionskurs varför de väjer åt varsitt håll. Per har också sagt att det var obehagligt att möta den här mannen som han uppfattade som ovårdad och som stirrade på honom. Per lämnade det här signalementet på mannen. Han beskriver mannen som cirka 40 år, kraftig, mörkhårig, dock ej svart, begynnande skäggstubb, eventuellt en liten mustasch, inte typiskt utländskt utseende. Han var iklädd en ljus jacka, mörka byxor, ej jeans. Per uppger också i den här vevan till polisen att hans minnesbild av mannens klädsel var lite vag. Han säger att det kan ha gått kring 20 sekunder mellan det att han mötte paret Palme tills dess han mötte den här mannen i trappan. Per kontaktade polisen dagen efter mordet och ringde sen och stötte på flera gånger, vilket framgår av polisprotokollen i förundersökningsmaterialet. Men han säger idag till kanalen att han ständigt blev avbruten vid sina försök att förklara vad han hade sett. Han fick aldrig tala till punkt. Han fick dessutom varje gång tala med olika polismän. Det här är för övrigt erfarenheter som gjordes av flera andra vittnen i Palmeutredningen de här första dagarna efter mordet. Slutligen fick Per ändå tillfälle att i ett sammanhang berätta om sina iakttagelser. Det var den 7 mars, en vecka efter mordet. Då fick han också arbeta fram en så kallad fantombild i samarbete med västtyska specialister. Han var en av bara 4 vittnen som fick göra en sån fantombild. Inom parentes kan det påpekas att Lisbeth Palme aldrig gjorde någon sån fantombild. Senare deltog Per också i en konfrontation med den så kallade 33-åringen, men han kunde inte peka ut någon vid det tillfället. Senare under 1986 fick Per syn på ett fotografi i en dagstidning som föreställde den sovjetiske regissören Andrei Tarkovsky. Per tyckte att utseendet på Tarkovsky
var mycket likt utseendet på den man Per hade mött i trappan, bortsett från ett par detaljer. Så Per klippte ut bilden och sparade den som stöd för minnet. Tarkovskis ansikte på bilden har en slående likhet med Christer Pettersson, vilket jag själv har kunnat konstatera när jag sett Pettersson i hovrätten. I somras kontaktades Per av en journalist från en dagstidning som visade upp bilder på 12 personer för Per. Det var isärklippta bilder från en av polisens konfrontationsgrupper där Christer Pettersson ingick. Per pekade direkt ut Christer Pettersson ur den gruppen av bilder. Slutsatsen är att Per såg en man som var mycket lik Christer Pettersson följa efter makarna Palme på 30-40 meters avstånd i tunnelbanestationen vid Gamla stan på mordkvällen. Men finns det då något annat vittnesmål som kan styrka att paret Palme verkligen förföljdes ända in i tunnelbanetåget? Ja, det gör det faktiskt. Men hon har heller inte åberopats av åklagarna. Vittnet Laila, som också är med i förundersökningsmaterialet, berättade kort tid efter mordet för utredarna att hon stod i samma tunnelbanevagn som paret Palme klev på vid Gamla stan och att hon såg en mörkhårig, ovårdad man med haltande gång som rusade in i vagnen genom samma ingång där paret Palme gått in. Och sen gick han och satte sig mitt i vagnen med uppsikt över paret Palme. Laila fick också göra en fantombild. Hon är också en av de 4 som fick göra det. Hon deltog i konfrontation med 33-åringen utan att peka ut någon. Men hon har inte heller kallats att vittna i Palmerättegången. Hon har för övrigt idag inget klart minne av mannens ansikte. Vi återvänder nu till frågan varför Per, som beskrivit en man som har stora likheter med Christer Pettersson, som kom efter paret Palme vid tunnelbanestationen Gamla stan, varför han inte åberopats av åklagarna för att styrka misstankarna mot Christer Pettersson. En förklaring skulle kunna vara att han har bedömts som icke-trovärdig. Det är i så fall svårt att dela den uppfattningen. Per gör ett mycket trovärdigt intryck. En annan förklaring kan vara att Pers iakttagelse inte passar in på åklagarnas gärningsbeskrivning, alltså deras bild av hur mordet kom till. Åklagarnas bild av mordet är inte att Christer Pettersson skulle ha besökt Gamla stan på mordkvällen, även om det fysiskt sett inte vore omöjligt med tanke på Petterssons svaga alibi för hela kvällen. Pers vittnesmål skulle, även om det pekar ut Christer Pettersson, kunna störa åklagarnas ritningar mer än vad det skulle förstärka misstankarna. Vad gäller försvaret kan det också vara så att Pers vittnesmål är oanvändbart genom att effekten är oförutsägbar. Pers uppgifter kan tolkas så att det var inte Christer Pettersson men väl en man som var mycket lik honom som följde efter paret Palme i Gamla stan. Och det skulle kunna styrka att också iakttagelserna utanför biografen Grand och på mordplatsen gäller denne okände man som är mycket lik Christer Pettersson. Å andra sidan skulle Pers vittnesmål kunna slå mot Christer Pettersson, nämligen om rätten väljer att tro att Pettersson faktiskt kunde ha befunnit sig där i Gamla stan vid den tidpunkten. På så vis faller Pers vittnesmål mitt emellan. Oanvändbart för åklagarsidan, oanvändbart för försvaret. Möjligtvis intressant för att belysa hur mordet gick till. Reporter Lars Borgnäs. I en studio i Göteborg har vi nu Erik Holmberg som är domare vid hovrätten för Västra Sverige. Ja, med jämna mellanrum dyker ju upp exempel på vittnen som tycks ha väl så intressanta uppgifter att komma med men som ändå inte kallas till rätten. Erik Holmberg, kan det vara så här att de ramlar emellan, att varken åklagarna eller försvaret riktigt kan använda dem? Ja, så kan det väl vara och jag tycker att Lars Borgnäs gav en bild av den situation som är aktuell här som är väl förenlig med den tanken att ingen i rapporten tycker att det är någon vidare lyckat vittne. Är det så att om en åklagare bestämmer sig för en viss hypotes om hur till exempel då ett mord har gått till, då måste man hålla fast vid den hypotesen och då faller de vittnen som inte stämmer överens, de faller utanför? Ja, risken om det vittnet kommer in i målet ifrån åklagarens synpunkt är ju att just den bild åklagarna har tecknat verkar mindre sannolik och då kan ju deras aktion falla ihop.
Det blir ett irritationsmoment helt enkelt. Ja, i varje fall. Det kan bli mindre trovärdigt och det kan ju naturligtvis vara tuvan som välter lasset, man vet inte. Men då blir det väldigt mycket av strategiska överväganden då, vilka vittnen som ska kallas och inte. De kan ju ha intressanta uppgifter att komma med ändå. Ja, och nu är det så att domstolen själv är oförhindrad att kalla in även sådana vittnen som parterna inte har åberopat. Huvudregeln är visserligen att parterna ska sörja för bevisningen, men i mål av den här typen har domstolen möjlighet och det är klart att just en sådan situation där båda parter avhåller sig från att kalla in vittnet men domstolen har en känsla av att här kan vara någonting att hämta. Det var väl ett fall då domstolen säkerligen inte skulle möta någon kritik om den tog ett initiativ. Men andra sidan kan man säga att det är svårt för domstolen att veta att det finns vittnen som kan kallas in. För domstolen har ju att ta ställning till vad som sägs i rätten. Ja, visst. Det är alltså en väldigt ömtålig situation. Domstolen kan uppdra åt åklagaren att komplettera förundersökningen och på det viset ge domstolen en föreställning om vad vittnet till äventyrs kan ha att säga. Men det är känsligt alltid därför att det kan ju få den effekten som Lars Borgnäs ju också antydde, att plötsligt så ter sig bevisningen mot en tilltalade mycket starkare än innan det där vittnet kom fram, och då kan ju domstolen kanske få kritik för att ha ingripit i rättegången till nackdel för den tilltalade, och det är inte riktigt lyckat. Ja, det är i varje fall en mycket känslig situation. Är det vanligt, tror du, i svenska rättegångar att det blir en god portion av strategisk uppläggning och lite nyckfullt då vilka vittnen som kommer in? Ja, mitt intryck är att det är ovanligt i brottmål. Däremot kan det mycket ofta hända i vad vi kallar dispositiva tvistemål, alltså tvistemål som rör penningfordringar och sånt som folk kan göra upp sig emellan. Vanliga tvister, så att säga, ekonomiska tvister. Där finns det ett stort utrymme för lurpassande, och där kan en skicklig advokat lägga upp sin talan så att han gillar fällor för motparten, och om då motparten inte är riktigt med på noterna så kan han kanske låta bli att åberopa någonting som han borde ha åberopat, och då kan det bli avgörande för rättegången. Men den typen av uträkningar ska inte kunna förekomma och förekommer nog mycket sällan i brottmål. Palmerättegången, det är ju ett mål där det finns ett väldigt omfattande material. Det är många tusen sidor förundersökningsmaterial och polisutredning, och åklagarna måste ju sålla. Innebär det att risken blir större för att man gör strategiska avväganden? Man måste ju ändå sålla bort väldigt mycket. Ja, tanken är ju att åklagarna, när de måste sålla, ska ta bort just det som har minst betydelse från deras synpunkt, minst betydelse som möjlighet att styrka deras sak. Och min erfarenhet är att åklagarna nog handlar efter den principen. När vi lyssnar på det här exemplet, får du en känsla av att sanningen kan lida skada av att det finns såna här vittnen som varken åklagare eller försvar egentligen kan använda sig av för att det skulle kunna leda rättegången åt fel håll? Ja, risken finns utan tvivel, och då är det väl så att domstolens möjlighet att kalla in ett vittne kan vara ett remedium, så att säga, ett sätt att komma till rätta med det. Försvaret har ju väldigt få vittnen i den här rättegången, bara 3-4 stycken, medan åklagarna har uppemot 30-tal. Är det så det ofta ser ut i svenska rättegångar, att det är åklagarna som framförallt plockar ut vittnena? Ja, det är ingen tvekan om att jag kan inte göra någon uppskattning i siffror precis, men jag skulle tro att 90% av vittnena i brottmål är sådana som åklagaren har åberopat. Vilka möjligheter har försvaret att inta en mer aktiv roll? Ja, nu är det så att om försvararen åberopar vittnen så får den tilltalade i allmänhet betala dem. Och det är en hemsko, och därför brukar försvararen ofta göra så att han vänder sig till åklagaren och frågar om inte åklagaren skulle ha lust att kalla in det vittnet. Han kan också vända sig till domstolen och be att domstolen kallar in vittnet ex officio, som det heter, alltså på eget initiativ eller på sitt eget ansvar. Men annars har försvaret mycket vidsträckta möjligheter. Spärren ligger nog mest i det ekonomiska. Det är resurser helt enkelt. Ja, det är det.
När du ser den här fördelningen, tycker du att det vore önskvärt med ett aktivare försvar, fler vittnen till exempel? Det är så väldigt svårt att säga när man inte följer rättegången. Jag har ju ett allmänt intryck att försvararen i det här målet agerar mycket försiktigt, men det kan mycket väl vara någon sorts, vad ska vi säga, tillämpning av pokerspelsprinciper, att man inte ska ge hugg på sig. Åter ett uttryck för strategi kanske, ja. Ja. Där tackar jag dig, Erik Holmberg, domare vid Hovrätten för Västra Sverige. Tack.